1388, vi skulle rita den där grafen men vi skulle först skriva ekvationen i k-form betyder att vi löser ut y. Det är samma med b, och sen svarar vi på c. Så jag, jag gör allt på en gång när jag skriver här. Så vi har a där. Så y plus 3x eller lika med 7 3x där. Negativ 3x där. Så har vi y lika med 7 minus 3x. Sen tar vi b. Jag gör samma penna nu. Så vi 2y minus 2x lika med negativ 10 plus 2x där plus 2x där. Så har vi 2y är lika med 2x minus 10 Individerar vi alla dessa med två hela vägen med två så får vi i är lika med x minus 5. Dessa två vi skulle rita i, i miniräknaren då. Och då gör jag det. Så ser ni min miniräknare äh, skärm nu, min skärm, så skriver jag dem. Bara skriva direkt, ni behöver inte ta bort 20-5x. Ni behöver inte deleta den. Så om jag skriver 7, 7 minus 3 x så ser ni att den har gått. Jag skulle dra den, så ser ni att den här ser ut så. Och går jag tillbaka. Jag ska göra exakt samma den här med b. Så har jag x-5 minus 5 så skulle jag se igen. Det ser ut så här. Har här, äh, graferna någon gemensam punkt så kan vi gå till G-sold, alltså F5. Så kommer jag att se olika alternativ där, men tar jag F6 därför jag vill... Ja, det här är den där! intersect heter den. Om ni ser den här, intersect då läser den där. Så ska vi titta. Fn, där kommer vi. De har gemensamt när x är 3, så, är det. så y är lika med negativ 2. De ser lite konstigt ut, så jag ska titta någon annan window. Jag tar initial, hoppas att vi får exakt. Och det är lite bättre, det ser bättre ut. Alltså G är F5 och sen F5 igen för intersection. Så ser ni att när x är 2 och vi har 2 där. Nej, x är 3 och y är 2. Där är det negativ 2. Det är lite lättare att se. Så. Och det skriver ni här då i C. C eller C. Ja, och i punkten. Vad säger vi nu? 3 och negativ 2. Vi ser en gång till. Där. 3 och negativ 2.